vad fan sätter en trap där? What the fuck, det var det fula stället någonsin. Hopp inte på samma ställe. Inte! Elias! David, jag är där. Men jag tänkte inte på det. Nej, vad fan. Jag har aldrig flyttat mig så mycket IRL för ett game. Nej. Jag fick fan och klädd. Åh, nej.